On the record. Ja, sista dagen här på Cypern. Ayia Napa. Castro som filmar. Mackan här. Kom, kan vi ta en sväng? Vart det mycket tuff träning. Mycket svett, mycket tårar. Men Robin tar något. Har vi en mycket god vän här, Mauro. Har något att säga till kameran? Vadå? Har något att säga till kameran om lägret eller så? Ja, det har varit mycket trevligt. Jag önskar att jag... Jag borde ha valt en annan rumskamrat bara. Han är mycket, mycket konstig och läskig på nätterna, speciellt. Vem var rumskamraten då? Marcus Tönstrand. All right. Har vi Lil Micke också. Har varit här hela veckan faktiskt. Har något att säga om lägret? Nej, det har varit bra läger. Det är roligt att hänga med grabbarna. Hörde att du fick vara på Tivoli. Kan du berätta lite om det? Ja, jag och Simon, vi åkte en rätt så farlig karusell faktiskt. All right. Om du får hälsa till någon hemma, vem skulle du hälsa till då? kan gå vidare här då. Sen har vi djuret, Sinan Ayransi. Har du något att säga angående lägret? Inte djuret sådär, men Sinan heter jag. Angående läget, så är det. Ja. Det har varit en ganska mysig och trevlig läger tillsammans med boysen in the hood. Ta lite lugnt, spela kort sådär tillvåligt också. Har du, ska du hälsa till någon? Jag har inga som jag kan hälsa till. Okej. Nej, men som ni ser, vi är mycket nöjda med läger och allt har varit jättebra faktiskt. Ska vi gå runt lite till tränaren? Ja. Sen har vi vår sportmanager Peter Tunnell. Kom, kan gå och snacka lite med honom. De ska spela lite fotbollstennis här. Peter, skulle du bara kunna säga några ord till kameran? Angående lägret. Det var ett bra läger, precis som vanligt. Man styrde upp från början till slut. Det är du som har styrt hela läget alltså. Det vet du. Jag tycker Peter har gjort ett mycket fint jobb och det är han som har engagerat hela allt det här. Fick pool, fick schysst rum, jacuzzi, allt. Du måste hålla micken här hela tiden. Gubben. Ja, bra gubben. Bra, du sköt det också. Det är bra. All right, som ni ser så är vi alla nöjda. Dra en paus där.